Hej, ursäkta. Känner du till någon bra restaurang här nära? Hej, ja, det finns några trevliga ställen här i närheten. Vad trevligt. Jag är lite hungrig innan filmen börjar. Ska du gå på bio nu snart? Ja, filmen börjar om en timme. Jag heter Anna förresten. Hej Anna, jag heter Erik. Trevligt att träffas, Erik. Detsamma, gillar du svensk mat? Ja, jag tycker om svensk mat. Har du ett tips? Det finns en restaurang som heter Lilla Krogen här nära. De har god köttbullar och potatismos. Låter gott. Hur långt är det härifrån? Det är bara 5 minuters promenad. Perfekt, då hinner jag äta i lugn och ro. De har också vegetariska rätter om du föredrar det. Vad bra. Jag är vegetarian faktiskt. Då kan jag verkligen rekommendera deras linssoppa. Tack så mycket, Erik. Vet du vad det kostar ungefär? Det brukar kosta runt 100 kronor för en rätt. Det är lagom. Är det mycket folk där på fredagar? Inte så värst, men ibland är det lite fullt vid lunch. Okej, men nu är det ju middagstid, kanske lugnare. Ja, precis. Vill du ha sällskap eller ska du gå själv? Tack, men jag ska träffa min vän Lisa innan filmen. Vad roligt! Vilken film ska ni se? Vi ska se en komedi som heter Skratt i Stockholm. Det låter roligt. Jag gillar också komedier. Kommer du ofta till den här biografen? Ja, jag bor i närheten så jag är här rätt ofta. Vad trevligt. Tack för restaurangtipset igen. Ingen fara. Hoppas du får en god måltid och en bra film. Tusen tack. Ha en fin kväll, Erik. Detsamma Anna, ha det så kul på bion. Hej Anna, har du sovit bra i natt? Hej, Erik. Nej, det var ganska mycket oväsen igen. Ja, jag hörde också ljud från ovanvåningen. Barnen springer ofta sent på kvällen där. Och ibland spelar de musik högt på morgonen. Jag förstår inte varför de inte tänker på oss andra. Nej, ibland känns det som att de glömmer grannarna. Blir du störd när du jobbar hemifrån? Ja, speciellt om de borrar eller flyttar möbler. Det är jobbigt. Jag pluggar och behöver tystnad. Trapphuset förstärker ljudet ofta, tycker jag. Ja, vissa samtal ekar ända in i min lägenhet. Brukar du tala med dem om bullret? Jag har sagt till en gång, men det hjälpte inte så mycket. Jag är rädd att det ska bli dålig stämning. Ska vi prata med dem tillsammans kanske? Det är en bra idé. Tillsammans känns det lättare. Vi kan vara vänliga och fråga om de kan tänka på ljudnivån. Ja, vi kan säga att vi gärna vill ha lugn på kvällarna. Eller undvika dammsugning tidigt på söndagar. Precis. Det är svårt att sova ut ibland. Bor deras hund kvar? Jag hör den skälla på nätterna. Ja, Viktor sa att den är orolig ibland. Stackars hund, men ljudet går genom väggarna. Det är ett gammalt hus, väggarna är tunna. Brukar du använda öronproppar när det är för högt? Ibland, men jag hoppas det blir lugnare snart. Jag med. Det vore skönt med lite tystnad hemma. Snart är vi nere. Ska vi fråga dem i helgen? Ja, vi kan knacka på och prata lite vänligt. Bra, vi måste ju alla trivas här i huset. Precis, vi bor ju tillsammans, det är viktigt. Oj, vilket regn idag. Tur att vi har paraplyer. Ja, verkligen. Jag gillar ändå att promenera ibland. Brukar du gå till jobbet varje dag, Erik? Nej, oftast tar jag bussen, men ibland går jag som idag. Jag heter Lena förresten. Trevligt att träffas.
Trevligt att träffas, Lena. Pendlar du långt? Inte så långt. Jag jobbar på biblioteket vid Stureplan. Åh, det är fint där. Tar du tåget någon gång? Ja, när det regnar så här tar jag tunnelbanan ibland. Jag förstår. Jag bor i Sundbyberg, så det blir pendeltåg. Hur lång tid tar det för dig att åka till jobbet? Runt 40 minuter om allt går i tid. Det är ganska länge. Blir du ofta sen? Ibland. Bussarna är inte så punktliga i regnet. Nej, vädret gör allt långsammare tycker jag. Ja, men jag gillar ljudet av regn mot paraplyet. Jag med. Det känns mysigt, särskilt när man inte fryser. Brukar du lyssna på musik när du reser? Ja, jag lyssnar ofta på poddar om böcker. Vad roligt. Jag lyssnar på radio varje morgon. Har du någon favoritstation? P4 Stockholm. De har intressanta program. Jag ska prova att lyssna på P4 nästa gång. Det är trevligt. Man får höra lokala nyheter också. Hur tycker du om att pendla i Stockholm? Det är okej. Tågen är oftast fulla, men det går bra. Ja, ibland får man stå hela vägen. Jag brukar läsa när jag får en sittplats. Vad läser du för böcker? Mest deckare. Just nu läser jag en bok av Camilla Läckberg. Jag älskar hennes böcker. Vad bra. Kanske kan du tipsa om en annan bok nästa gång. Hej, det är en lång kö idag, eller hur? Ja, verkligen. Jag är så trött. Samma här, jag har inte sovit bra i natt. Jag heller vaknade flera gånger. Jobbar du långa dagar? Ja, jag jobbar på sjukhuset i Uppsala. Det är stressigt just nu. Oj, det låter jobbigt. Jag jobbar som lärare. Barnen är energiska, men jag är trött. Har ni mycket att göra nu? Ja, det är mycket innan sommarlovet. Jag förstår. Sommaren känns långt borta. Ja, men jag längtar efter sol och värme. Samma här. Vintern var så lång i år. Ja, och mörkret gör mig tröttare. Dricker du mycket kaffe för att orka? Ja, minst 3 koppar om dagen. Du då? Jag dricker kanske 4 koppar kaffe. Men ibland hjälper det inte. Jag vet. Kroppen behöver sömn också. Kanske vi ska börja gå tidigare till sängs. Ja, det låter som en bra idé. Brukar du gilla att stå i köer? Nej, det är inte min favoritsyssla. Men ibland får man träffa trevliga människor. Sant. Den här kön går långsamt, men samtalet är kul. Jag håller med. Det känns lättare att vänta nu. Var bor du någonstans? Jag bor i närheten av Vaksala torg. Trevligt. Jag bor också inte långt härifrån. Vad bra. Då kanske vi ses här igen. Ja, absolut. Det vore trevligt. Hej! Brukar du ofta komma hit på söndagar? Hej, ja, varje söndag. Jag älskar den här bageriet. Jag också. Doften av färskt bröd är så härlig. Verkligen. Vad brukar du köpa här? Jag köper gärna kanelbullar och rågbröd. Och du, vad är din favorit? Jag gillar frallor och kardemummabullar bäst. Äter du alltid samma frukost på söndagar? Nästan alltid. Frallor med ost och kaffe. Det låter gott. Dricker du starkt kaffe? Ja, jag föredrar svart kaffe. Och du? Jag brukar ta te istället för kaffe på morgonen. Mysigt. Har du några speciella söndagsrutiner? Ja, jag går ofta en promenad efter bageriet. Sen äter jag frukost långsamt hemma.
Det låter skönt. Jag läser ibland tidningen här. Vilken tidning tycker du om? Ofta Dagens Nyheter. Jag gillar nyheter och kultur. Jag läser ibland Svenska Dagbladet, mest för recepten. Kul. Brukar du baka hemma också? Ja, ibland, men mina bullar blir aldrig som här. Det är sant. De har riktigt bra bagare här. Bor du nära det här bageriet? Ja, på Södermalm. Det är nära och trevligt. Jag bor i Vasastan, men det är värt resan hit. Har du någon favorit bland bakverken här? Kanelbullen är bäst, enligt mig. Jag håller med. De är alltid saftiga och färska. Ska du köpa något annat idag? Jag funderar på att prova blåbärsmuffinsen. Åh, de ser goda ut. Kanske gör jag detsamma. Vi får se vem som väljer bäst fika idag. Ja, det blir spännande. Trevlig söndag. Trevlig söndag till dig också. Hej Erik, har du sett Anna idag? Hej Lina. Ja, jag såg henne i korridoren nyss. Hur mår hon? Hon såg lite stressad ut igår. Jag tror att hon jobbar mycket med det nya projektet. Ja, det är mycket att göra nu. Projektet från Göteborg, eller? Precis, det där stora för banken. Hon leder teamet. Det är imponerande. Har hon erfarenhet av så stora projekt? Jag vet inte riktigt, men hon är väldigt organiserad. Ja, Anna har alltid haft bra koll på allt. Hon hjälper mig ofta när jag fastnar med mina rapporter. Det är snällt av henne. Hon är alltid hjälpsam mot alla. Kommer du ihåg när hon fixade fikabrödet till fredagsfikat? Ja, det var kanelbullar och chokladbollar. Väldigt gott. Alla pratade om hennes bakning i flera dagar efteråt. Kanske ska vi ha ett gemensamt fika snart igen. Bra idé! Jag kan fråga Anna om hon vill hjälpa till. Det vore trevligt. Fika gör alltid jobbet lite roligare. Sant. Och Anna är expert på att skapa god stämning. Ja, hennes skratt smittar alltid av sig på kontoret. Igår berättade hon ett roligt skämt vid kaffemaskinen. Jag missade det. Vad handlade det om? Det var om en katt och en dator. Alla skrattade högt. Typiskt Anna. Humorn är hennes styrka. Har du arbetat länge ihop med Anna? Bara 1 år, men det känns som mycket längre. Jag håller med. Hon är lätt att samarbeta med. Ja, hon får alla att känna sig välkomna i teamet. Jag hoppas hon får lite vila snart. Hon förtjänar det. Kanske ska vi bjuda henne på en kopp kaffe efter jobbet. Det låter som en bra idé. Hon blir säkert glad. Ska vi fråga henne efter pausen? Ja, låt oss göra det. Det blir trevligt för oss alla. God morgon Erik, hur mår du idag? Hej Anna, jag är lite trött. Det var svårt att vakna. Jag känner igen det. Morgnar är verkligen inte min grej. Jag snoozade väckarklockan 3 gånger i morse. Jag också. Klockan ringde, men jag ville bara sova mer. Brukar du normalt vakna tidigt? Nej, aldrig. Jag är mer en kvällsmänniska. Samma här. Jag är som mest pigg sent på kvällen. Men ibland måste man ju gå upp tidigt. Till jobbet till exempel. Ja, idag började jag 6:15. Jag tog en stark kopp kaffe direkt när jag kom hit. Kaffe hjälper mig också, men bara för en stund. Jag önskar att jag var bättre på att lägga mig tidigare. Jag kollar ofta på TV för länge på kvällarna. Eller fastnar med mobilen, det händer mig också. Ibland spelar jag datorspel istället för att sova.
Det är lätt att glömma tiden, speciellt på vardagar. Brukar du äta frukost hemma eller här på kaféet? Oftast här, jag orkar inte laga mat så tidigt. Jag brukar bara ta en banan på väg ut. Jag tycker om frallor med ost på morgonen. Det låter gott. Kanske ska jag pröva det imorgon. Brukar du dricka te eller kaffe till frukost? Kaffe, alltid kaffe. Du då? Samma här. Vet du något knep för att vakna lättare? Jag har hört att man ska dricka vatten direkt. Det måste jag testa. Kanske springa lite också. Jag går en kort promenad när jag har tid. Jag borde prova det. Kanske känns jag piggare då. Vi får peppa varandra att gå upp i tid. Bra idé. Vi kan skicka ett SMS på morgonen. Anders, tycker du att vi gör samma saker varje dag? Ja, Sofia. Det känns som om vi har fastnat i en rutin. Jag vill prova något nytt. Kanske byta väg till jobbet. Det låter spännande. Vilken väg vill du prova? Kanske gå genom parken istället för huvudgatan. Där blommar träden nu och det känns lugnare. Bra idé. Parken är vacker på morgonen. Jag har också tänkt på att ändra min frukost. Vad äter du vanligtvis på morgonen? Oftast bara kaffe och en smörgås. Du kan prova havregrynsgröt. Det är nyttigt. Ja, det borde jag. Vad brukar du äta till frukost? Jag gillar yoghurt med bär och nötter. Det låter gott. Ska vi byta frukostrecept någon dag? Ja, vi kan laga frukost tillsammans på lördag. Eller kanske gå till ett nytt café. Det finns ett nytt café på Östergatan. Jag har hört om det. De har hembakat bröd. Vi kan gå dit efter vår promenad på lördag. Perfekt. Och kanske prova ett nytt lunchställe också. Absolut. Malmö har många bra restauranger. Jag älskar att upptäcka nya platser i staden. Det är roligt att göra det tillsammans med dig. Tack. Jag känner mig inspirerad nu. Jag med. Det är bra att ändra på saker ibland. Ska vi också lyssna på ny musik på vägen hem? Gärna. Har du några favoriter just nu? Jag gillar svensk pop. Vad tycker du om? Jag gillar klassisk musik. Vi kan blanda lite. Bra idé. Det blir variation varje dag. Ska vi börja imorgon med Parkvägen och ny musik? Ja, det ser jag verkligen fram emot. Det är kallt idag. Hoppas taxin kommer snart. Ja, verkligen. Jag fryser lite. Brukar du ofta åka taxi? Nej, bara när jag måste. Mest när jag reser. Jag reste till Göteborg förra sommaren. Det var tyvärr en ganska dålig semester. Åh nej, vad hände? Det regnade varje dag och hotellet var smutsigt. Usch, det låter inte kul. Jag hade också otur förra året. Jag var i Malmö, men mitt bagage försvann. Vad jobbigt. Fick du tillbaka väskan? Ja, men först efter 3 dagar. Oj, då hann du nästan resa klart innan du fick den. Exakt. Jag fick köpa nya kläder. Jag minns att hotellet hade trasig dusch också. Så jobbigt. Fanns det något bra ändå? Ja, frukosten var faktiskt god varje morgon. Det är alltid något. Jag åt mest smörgåsar i Malmö. Jag gillar svenska frukostar. De känns hemma. Jag också. Saknade riktig kaffe där dock. Nästa resa hoppas jag blir bättre. Ja, jag med. Jag vill åka till Gotland nästa gång. Gotland är fint. Jag har sett många bilder därifrån. Har du någonsin campat på Gotland? Nej, men jag vill gärna prova det.
Jag med, fast bara om vädret är bra den gången. Håller med. Jag har haft nog av regn på semestern. Kanske borde vi kolla vädret innan vi bokar. Bra idé. Det gör semestern roligare. Nu längtar jag till nästa semester redan. Jag också, även om vi står och fryser här nu. Taxin verkar vara sen, men vi har trevligt ändå. Ja, det är kul att prata om gamla resor. Hej Johan, vilken lång vecka det har varit. Hej Anna, ja verkligen. Jag är så trött nu. Jag också. Hur gick det på jobbet idag? Det var många möten. Min chef var extra stressad. Oj, vad jobbigt. Hade du några svåra uppgifter? Ja, jag fick jobba sent med en rapport till Stockholm. Stackare. Själv hade jag fullt upp med e-post. Det känns som om mejlen aldrig tar slut. Jag vet, jag hade 50 nya mejl i morse. Helt galet. Vad gör du för att koppla av efter jobbet? Jag brukar ta en promenad hem genom stan. Det hjälper mig att slappna av. Det låter skönt. Jag tar bussen men lyssnar på musik. Vad lyssnar du på för musik? Just nu gillar jag Veronica Maggio. Åh, henne gillar jag också. Hon är riktigt bra. Ja, hennes låtar gör mig glad även efter en lång dag. Brukar du göra något särskilt på helgen? Ibland träffar jag vänner eller går på bio. Men den här veckan vill jag bara vila. Samma här. Jag tänker sova länge imorgon. Låter härligt. Har du några planer för fredagskvällen? Nej, jag ska bara laga lite mat och se på TV. Vad ska du laga? Något gott? Kanske köttbullar och potatismos, en klassiker. Svensk husmanskost. Jag älskar det. Vill du följa med hem och äta? Tack, det låter trevligt, men idag är jag för trött. Jag förstår. Vi ses på jobbet på måndag igen. Ja, absolut. Trevlig helg, Johan. Trevlig helg, Anna. Vila ut ordentligt nu. Det ska jag göra. Vi hörs nästa vecka. Ha det bra. Hej då.